För det är det jag efterfrågar, men han är bara frustrerande tyst. Jag tror han försöker vara lite tuff, men innerst inne så känns han väldigt liten och rädd. Vad är du bra på? Och när en arbetsgivare frågar det här så ska du bara inrikta dig mot jobbet du söker. Ja, men jag vet inte vad jag söker för jobb. Det som oroar mig är väl att jag inte ska kunna lösa upp det. Om jag inte ändrar mig och fixar till ekonomin och står för hälften av allting här hemma, så då kommer hon att lämna mig. Hon kommer inte orka med mig. God morgon. God morgon. Hur står det till? Ja, det är bra. Hur gick det med träningen då? Ja, jag var ganska trött, men vi har försökt. Ja, det är bra. Och sen har jag fått ditt slipade CV. Ja. Yeah. Men det är väldigt slipat, för att det är fel namn och det är fel adress och fel utbildning. Det här är inte du. Nej. Det här är ju en mall av något slag. Ja, men vi skrev efter en mall. Så då råkade vi skicka iväg fel del av. Du skrev efter en mall, men du råkade skicka mallen till mig. Ja. När Patrik visade att jag skickade fel CV så är det pinsamt och det känns jobbigt också. Ja, vi var alldeles för trött igår. Ja, en mall är inte så bra när man ska på intervju. Jag har nämligen ordnat en intervju till där. Du ska på 2 intervjuer idag. Den första är här på ICA. Och jag följer med in. Ja. Går vi in. Hejsan, Tony Bofors, ICA Storuman. Om du fick då säga 3 positiva saker och 3 negativa saker om dig själv. Positivt, lättlärd, alltid glad, går bra ihop med grupp. Jag har väl inga negativ. Du har inga negativa? Inga negativa saker, ja men nu. Viktor fick ju uppgiften igår kväll att tillsammans med Elin träna på arbetsintervjuer. De kanske skulle ha tränat lite till, för Viktor verkar inte så slipad när det kommer till den här situationen. Att inte kunna bjussa på en enda negativ sak om sig själv, det vittnar väl kanske om att Viktor inte har så himla bra självinsikt. Okej, Viktor, nu ska du iväg på nästa intervju som jag har förberett för dig. Och du ska få sticka dit ensam och genomföra den intervjun. Ja. Själv ska jag till något helt annat ställe och förbereda en grej där vi kommer se senare. Okej. Ja, bra. Lycka till nu. Birgit Victor. Andersson. Sofia Lindberg. Victor. Har du någon aning om vad man jobbar med inom äldreomsorgen? Ja, lite koll har jag. Ja. Jag tar hand om dem. Alla behöver olika hjälp. Andra intervjun gick bättre än den första. Och nu är det bara att hoppas på att det resulterar i att Viktor får ett jobb. Viktor beger sig för att möta Patrik som har någonting viktigt.